Hej Ulrika, kul att se dig. Tack, detsamma. Ja. Hur är läget? Det är lite sjukt, men det är ändå bra. Det är lite sjukt och lite krassligt, men ändå bra. Ja, det låter ju ändå helt okej, tycker jag. Ja. Nu är det så här, i december så har vi på Påsklotteriet en specialvinst där vi lottar ut 20 bilar på veckodagarna. Då undrar man ju så här, har du körkort? Ja. Har du bil? Ja. Kan du tänka dig en ny bil? Verkligen. Du har vunnit en Volkswagen ID4 elbil värd 566 399 kronor. Wow! Ja, verkligen wow! Våra bilar är på väg till att behöva skrotas. Det är så pass. Skrutt i bang bang är det vi kör. Skrutt i bang bang. Ja, men vad kul alltså. Du, det är också så här ska jag berätta att i januari så har vi vår största grannyra någonsin. Och då lovar du att dyka upp om det skulle bli på Värmdö. Ja, verkligen. Då håller vi verkligen tummarna. Då kommer du där i din nya elbil. Ja, det blir jag. Ja. Mitt, hej, hej! Nu kan du och dina grannar få dela på 261 miljoner. Ta chansen.